Tack. Som sagt, mitt namn är Thomas Berns och jag är ju tyvärr här eftersom Hans Persson inte kunde vara med oss faktiskt. Hans var en kille som verkligen brann för det här med användbarhet och tillgänglighet. Men som vi hörde tidigare så tyvärr så gick han bort för ett tag sedan. Veckan innan han gick bort så planerade han och jag två stora sessioner på en internationell konferens som vi kommer fortfarande gå av stapeln. Och diskuterade ett antal viktiga frågor inom standardiseringen. Som sagt, jag ska prata lite grann om vikten av kognitiv standardisering, men jag ska börja berätta lite grann om hur standardiseringen går till. Nu vet jag att nu sitter ett gäng här borta, goda vänner, tror jag kan påstå, hoppas jag, som kan minst lika mycket om standardisering som jag kan. Så att ni kan väl vara lite snälla i alla fall om jag missar någonting. Jag ska som sagt ge en liten översikt av standardisering inom ergonomiområdet. Jag håller mig till ergonomiområdet och talar då lite grann om användbarhet och tillgänglighet. De koncepten eller definitionerna... Hörs det dåligt? Hörs det bättre nu? Okej, tack. Begreppet användbarhet och tillgänglighet, de beskrivningarna av det, har utvecklats inom ergonomiområdet, inom ISO. Och jag ska titta lite grann på, eller försöka komma med förslag på detta med behov och möjlighet att få in kognition och språk, eller begriplighet, i standardiseringsarbetet. Min roll inom standardiseringsarbetet det är att jag är ordförande i en svensk teknisk kommitté som heter SIS TK380 och handlar om ergonomi. Och jag är även ordförande i en arbetsgrupp som handlar om ergonomi vid människas systeminteraktion. Och deltar då som svensk representant i ett antal internationella grupperingar. Har varit med, ibland känns det som jag varit med för länge inom standardiseringen. Jag började redan förra seklet. Och det låter sådär jättelänge sedan, och det är det faktiskt. Standardisering. En del människor tycker standardisering är ganska halvtråkigt sådär. Jag tycker det är jätteviktigt. Det är något man verkligen kan göra bra saker på. En liten detalj som den här som Ströjer har gjort för många år sedan. Kom ihåg att på den här modellen sitter gaspedalen till vänster om kopplingspedalen. Om inte de där pedalerna satt på samma ställe hela tiden så skulle vi ha stora bekymmer. Digitala räknare som inte har en standardiserad placering av tangenterna skulle bli mycket irriterande på. Jag är tillräckligt irriterad på att telefonerna och en del miniräknare inte har samma layout. Så det finns mycket att göra. Den standardisering som jag pratar om sker inom SIS, CEN och ISO till 98%. Sen kan det finnas lite gemensamma arbetsgrupper som vi har, till exempel en gemensam arbetsgrupp inom IEC och ISO och sådana saker. Men det jag talar om ligger inom SIS, CEN och ISO. Och då är det lite viktigt att komma ihåg när man ska försöka få igenom saker och ting. Att i Europa så har vi en viktad röstning när man talar om europeiska standardiseringar. Så ska man bilda allianser så kanske man ska fundera på vilka länder som man ska diskutera sig sams med för att få igenom saker och ting. Medan inom ISO så har varje land en röst. Så lilla Sverige röst är lika mycket värd som USAs. Så det är två olika strategier kan man säga. Det finns några formella principer kopplade till den standardisering som jag deltar i. Om man inte tror på det här med konsensus så ska man nog inte ge sig in i det här arbetet. Det är ganska besvärligt i sådana fall kan jag tala om. Om man inte tror på öppenhet, intressentstyrning och frivillighet som sagt, då hitta på något annat. Ni kommer slå er blodiga, bokstavligt talat. Konsensus är inte lätt. Konsensus kan vara väldigt svårt många gånger. För många herrans år sedan så var jag med på ett möte där jag och en person från IBM, Richard Hertz heter han. Vi hade väldigt olika uppfattningar om det här med bildkvalitet på bildskärmar. Och vi blev ombedda att lämna rummet för att lösa våra problem, så att säga, våra interna problem.
Och det gjorde vi så småningom. Och vi hittade en formulering som han var missnöjd med och jag var missnöjd med. Men vi kunde bägge leva med den. Det är lite konsensusfrågor. Hur går det till att ta fram det här med en standard? Så vem som helst av er kan komma på ett förslag om att det här borde vi ta och skapa en arbetsgrupp och göra en standard för. Och då kan ni kontakta SIS och sedan börja dra det vidare. SIS kan driva projekt på nationell nivå, europeisk eller internationell nivå också. Så det är inte så att, att man måste vara medlem i SIS till exempel för att komma med förslag. Att utveckla standarder. Man utvecklar ett förslag, ett så kallat working draft. Medlemsländerna lämnar synpunkter. Ytterligare bearbetning av förslaget sker. Man röstar igenom, standarden fastställs. Och vart femte år så tittar man över standarden om den ska fortleva eller inte. Eller om man ska dra tillbaka den. Eller revidera den. Det händer att en standard kan få fortleva men man säger att man behöver revidera den på grund av att det kommit ny kunskap. Till exempel. Så att man vill uppgradera den. Ja, den kan vi hoppa. Så här ser det ut ungefär. Nationellt så har vi en teknisk kommitté. Inom SEN, den europeiska standardiseringen, så har vi Technical Committee och det vi kallar för Working Groups. Inom ISO så har vi Technical Committee, Subcommittees och Working Groups. Ergonomi. Nu är det ett antal av mina bilder är på engelska för det finns inte formella svenska översättningar på vissa saker. Ja. Okej. Okay. Mm. Okej. Okay. Standardization in the field of ergonomics aims in optimizing systems performance, effectiveness, efficiency, reliability and availability, safeguarding safety, health and well-being of those involved and affected. Alltså, det vi försöker göra inom ergonomistandardiseringen är att optimera system med tanke på effektivitet, ändamålsenlighet, säkerhet och så vidare. Och då med utgångspunkt från well-being, alltså hälsoaspekter och av de som är involverade eller de som påverkas av det vi standardiserar. Och inom ergonomistandardiseringen så tar vi fram information om human characteristics, alltså mänskliga beteenden, performance, metoder och där vi försöker specificera utveckling och utvärdering av produkter, system, service och miljöer. Ergonomi för många här i Sverige handlar om att lyfta rätt eller sitta rätt. Men ergonomin är alltså mycket bredare än så. Det här är den struktur som vi har inom ergonomistandardiseringen på den högsta nivån inom ISO. Under den här tekniska kommittén så finns det något som kallas för Chairman's Advisory Group. Det finns AGAD. Det finns en speciell arbetsgrupp. Och så finns det några subkommittéer. Den här AGAD står för Advisory Group for Accessible Design. Det är en mer övergripande grupp som tittar på det här med behovet av tillgänglighetsaspekter och sådana saker. Viktig grupp. Nästa grupp är ännu viktigare på sätt och vis. VG2 står det. Det är en Ergonomics for People with Special Requirements. Den gruppen arbetar egentligen enbart med att ta fram ett dokument som heter en teknisk rapport. Som har ett nummer som är ointressant. Men det man försöker göra är att samla in kunskap om människans kapacitet och förmågor. Titta på den forskning som finns och så försöka sammanställa detta på ett rimligt sätt. Jag tror engelsmännen skulle kalla det för white book. Jag vet inte om vi har något motsvarande svenskt uttryck. Vit bok. Jaha, tack. Ja. Det var alldeles för lätt för mig. Sedan så finns det ett antal sådana så kallade subcommittees som är ansvariga för olika huvudområden. Jag kommer inte gå in på dem.
Jag går in på en av dem, rättare sagt. Och det är den som är Ergonomics for Human System Interaction. Inom den här kommittén så finns det ett antal arbetsgrupper. Det är här som vi har bland annat tagit fram begreppet användbarhet. Ja, så. Och det började man arbeta med i slutet på, eller mitten på, början till mitten på 90-talet började man arbeta med det. Med att försöka beskriva vad menar man med användbarhet. Vi hörde tidigare idag någon som pratade om användarvänlighet. Och det är ett uttryck som vi har lite svårt för genom det här, därför att användarvänlighet är så luddigt på något sätt. Men användbarhet har vi försökt göra så att det är ett koncept som man kan definiera till lite väl, så att man kan göra det mätbart. Och på svenska så är det den utsträckning i vilken en specifik användare, alltså man talar om specifika användare, kan använda ett system, produkt eller tjänst för att uppnå specifika mål med ändamålsenlighet, effektivitet, tillfredsställelse i ett givet användningssammanhang. Och det var lite grann som jag var inne på tidigare, att man måste tala om vem målgruppen är. Om de har någon typ av funktionsnedsättning eller vad det är för någonting. Det är också i anslutning till det här som jag har tagit fram ett dokument som handlar om utvecklingsprocesser. Användarcentrerade utvecklingsprocesser för interaktiva system heter den. Och den är ett dokument som vi nyligen har uppgraderat. Jag tror att det är den enda standard där jag har varit med och utvecklat där alla röstade ja direkt. Det var ingen som hade någon fundering på det, utan den flöt på mycket galant och den används väldigt, väldigt ofta. Med interaktiva system, då tänker man på informationssamhället i stort, men när man läser det där dokumentet, eller det dokumentet, så är det lika användbart för utvecklingen av en ketchupflaska, bokstavligt talat. För du kan alltså använda samma tänk i det. Det där är definitionen på engelska. Jag tog med den bara för att jag kommer med nästa bild också. Den här säger då, extent to which a system, product or service can be used to specific uses in to achieve specific goals with effectiveness, efficiency and satisfaction in a specified context of use. Och nu kommer jag till det som egentligen är viktigt. Man har försökt bygga definitionen på tillgänglighet. Den här finns inte alls på svenska än så länge, så därför har den bara på engelska. Accessibility här, det beskrivs som extent to which product, system, service, environments and facilities can be used by people from a population with the widest range of characteristics and capabilities to achieve a specific goal in specified context of use. Det är alltså väldigt snarlikt. Man lutar sig mot den här användbarhetsbeskrivningen. Men man påtalar vikten av att titta på en bredare målgrupp, så kan man säga. Och det här är, som ni ser, väldigt nytt. Den togs fram och finns beskrivet i en standard som kom fram förra året. Här kan jag säga att vi i Sverige slogs rätt mycket för att få igenom det här. Det fanns förslag bland annat från Tyskland som slogs för att ha en lite annan beskrivning. Men Hans Persson, den andra Hans inom det här som jag brukar kalla Hans von Axelsson och på Handisam. Och jag själv slogs hårt och skrev en hel del inlagor runt det här. Men vi fick igenom det så småningom. Viktiga dokument. Det finns ett dokument som heter ISO IEC Guide 71. Det är exakt samma dokument på Europanivå som heter då Guide 6 istället. Guidelines for standard developers to address the needs of older persons and people with disabilities. Den här har man nu beslutat att man ska revidera och det sitter en person där borta som deltar i den arbetsgruppen. Det har varit en hel del kritik på det här dokumentet. Alltså målgruppen för det här dokumentet, det är sådana som jag, kan man säga. Vi som skriver, sitter med i kommittéer och skriver standarder. Och man har hävdat att det är lite svårt att använda sådana saker. Jag kan väl säga att vi har nog inte... Alltså, inom ergonomistandardiseringen så har vi nog inte använt det så mycket som vi borde ha gjort alla gånger, tror jag. Jag ser det mer som en checklista, en påminnelse. Jag ska beskriva lite kortfattat ungefär vad det innehåller. Men det dokumentet och det här andra som jag nämnde tidigare, Ergonomics Data and Guidelines for the Application of ISO Guide 71 to Product Service to Address the Needs of Older Persons and Persons with Disabilities. Den här vitboken
den kunskapssammanställningen. De här två ska liksom prata med varandra så mycket som möjligt och vara så lika. Oj, nu vill jag gå tillbaks. Nej, det var fel knapp. Jag kan ta den här vägen. Ja. Ja, en till. Tack. I den här guiden, som alltså är under revidering nu, men i den här guiden så har man beskrivit bland annat olika faser i ett standardsliv. Man talar om man går in och gör en definition eller beskrivning av projektet, vad man vill standardisera för någonting. Man talar om att måste titta över att den kommitté som arbetar och de fysiska faciliteter etc. som de har, att de fungerar även för personer med funktionsnedsättningar. Man talar om själva utvecklingsprocessen, revideringsprocessen och detta med att publicera. Och man säger man måste tänka på de här aspekterna om tillgänglighet i alla dessa olika faser. Så det är en sorts checklista kan man säga, en påminnelse. Sen så har man 7 stycken tabeller som innehåller, som var den första handlar om information, labeling, instructions och warnings, andra handlar om paket, tredje om material, fjärde om installation, femte om användargränssnitt, sjunde om underhåll och så vidare, och sjätte om underhåll och sjunde om byggnader. För var och en av de här så har man sedan en rubrik som heter Human Abilities, alltså mänskliga förmågor. Under den så har man sensory, physical, kognition och allergi. Och under sensory så har man alltså seende, hörsel, känsel, smak, lukt och balans och så vidare. Så för var och en av de här så försöker man göra, jag ser att man gör en påminnelse. Tänk på de här aspekterna. När ni ska ni göra någon standard om paket, så ska ni kunna gå in i den här tabellen och titta. De här aspekterna är sånt som ni bör lyfta upp och beakta på något sätt. Sen kanske dokumentet naturligtvis inte innehåller detaljkunskap på så sätt. Men det är ju vi experter som sitter och skriver då, som antingen ska ha den kunskapen eller får jaga rätt på den kunskapen. Okej, okay. Avsluta lite grann. Jag tycker att det man ska göra för att lyfta de här frågeställningarna från svensk synpunkt nu, tycker jag det är oerhört viktigt att försöka påverka SIS, att SIS ser till att de svenska representanterna i olika grupper tar med sig den här typen av kunskap när de sitter i de här olika såväl nationella, europeiska som internationella grupperna. Och att de är medvetna om de här dokumenten som finns. För jag, min bedömning är att man är inte det på ett rätt sätt. Och jag skulle vilja säga att vi har ett tyngre representation av svensk deltagande i revideringen av de här olika grupperna. Jens sitter med i en av de här grupperna. Men inte som svensk representant, va? Nej, precis. Men jag skulle säga att vi hade tyngre svensk representation i de här grupperna än vi har i dagsläget. Och att vi ser till så att vi har en riktigt bra förankring på hemmaplan. Så att man kan komma tillbaks hem och, eller innan man åker på mötet, att man kan diskutera igenom saker som man tror kommer komma upp på mötet. Så att man inte sitter där som ensam och säger, herregud, vad ska jag tänka för hela Sverige i det här skedet? Eller är jag verkligen kompetent att avgöra sådana här saker? Att man har en bättre förankring på hemmaplan. Och som sagt, den som blir buren kan inte bestämma färdriktningen. Så antingen kliver man in och arbetar aktivt, eller så får man titta på vid sidan av när andra gör någonting. Tack så mycket. Tack Thomas. Hörs det? Ja, det gör det. Det är alltså det här som vi håller på med inom fungerande medier också, tillsammans med fler och fler organisationer, att försöka bli den här motorn som du pratar om, eller förankringen i att vi får in de här brukarorganisationerna och den medverkan, för det är en viktig bit.
Att, och du ska ha tack. Tack. Och vi har också sett att det behövs en djupare genomgång av vilken forskning finns det att hänvisa till. Så vi håller på att bygga upp ett större projekt där Thomas är en av dem som vi har haft diskussioner med för att lyfta de här frågorna och få in kognition och språk i internationella standardiseringsarbetet. Och som ni ser, det är stort, det är krångligt, det är på alla olika nivåer samtidigt, så det är många som måste jobba med det. Det händer också mycket runt om i landet, och nu tänkte jag gå över på att vi samtalar om det här, och redan innan